I den här videolektionen ska vi gå igenom hur man förenklar ett uttryck som innehåller parenteser. Uttrycket som vi ska förenkla har jag skrivit upp här. Och då börjar vi helt enkelt. Det första vi gör, som vi nämnde tidigare, vi tittar på räkneordningen och det första är parenteser. Och då ser vi också att i våra parenteser här så innehåller det både x och y som är okända variabler. Och vi vet inte värdet på x och y, så att det går inte att förenkla mer än vad det redan står. Så det vi ska göra är att vi multiplicerar in talet som står framför parenteserna. Jag har också skrivit upp räkneregeln för det. Och när man multiplicerar in, då tar man till exempel här a gånger b, som vi skriver här, plus a gånger c. Och då gör vi samma sak här då. 3 gånger 2x plus 3 gånger 4. Fortsätter vi med nästa parentes. X gånger 5 plus x gånger y. Så. Och nu har vi då tagit bort alla parenteserna. Och vi fortsätter med räkneordningen och räknar ut det som står först på den här listan då, och det blir ju multiplikation. Så 3 gånger 2x är 6x plus 3 gånger 4 är 12 plus 5 plus x gånger 5 är 5x plus x gånger y är då x. I. Så där. Och nu ser vi att vi har två x-termer här. Vi har både 6x och 5x, och det kan vi också addera ihop. 6x plus 5x är 11x. Sen har vi då 12 och xy. Sådär, nu har vi förenklat vårt uttryck och tagit bort parenteserna och förenklat det så långt som möjligt.